Inledning och avslutning på mejl och sms. Något som kan vara viktigare än du tror är hur man inleder och avslutar ett mejl eller ett meddelande. Inledning, mejl. Hur du inleder ditt mejl har inte så stor betydelse, men det är viktigt att du har en inledning. Den vanligaste inledningen är hej. Du kan lägga till namnet på personen eller din relation till personen. Hej Peter. Hej mamma. Hej vännen. Eller hej kära syster. Hej fina du. Om du skriver till ett företag och du inte har namnet på en speciell person kan du inleda med till Volvo. Till Försäkringskassan. Om du vill skriva och prata om något viktigt och personen betyder mycket för dig kan du börja mejlet med kära du, kära Elin, min kära vän. Tänk på att alltid gå ner till nästa rad efter hälsningsfrasen i ett mejl. Till Volvo, jag söker jobbet. Fortsätt inte på samma rad. Inledning, sms. I ett sms börjar du med hej om det var länge sedan sist du skrev eller om du vill vara extra artig. Annars går det bra att helt enkelt bara skriva det du vill ha sagt. Till exempel, vill du följa med till Liseberg på lördag? Avslutning, formella mejl. Avslutningsfrasen har stor betydelse i ett mejl. Det är viktigt att du väljer rätt avslutning beroende på vem du skriver till. Om du mejlar en chef eller någon du inte känner finns det flera olika sätt att avsluta ditt mejl. Med vänliga hälsningar. Med vänlig hälsning. Vänliga hälsningar. Vänlig hälsning. Vänligen. Hälsningar. Eller ett snedstreck och ditt namn. Fredrik Svensson. Om du skriver till en kollega kan du använda dig av samma hälsningsfraser som till en chef. Men i jobbmailen har du ofta lagt till din avslutningshälsning och namn i mejlets signatur, så då behöver du inte tänka på detta. Avslutning, informella mejl och sms. När det gäller vänner och bekanta så kan du avsluta både mejl och sms på samma sätt. Om det är en släkting eller en bekant som du inte har så nära relation till kan du avsluta med hälsningar. Om du känner personen väl skriver du kram, kramar, stor kram, stora kramar, varma kramar. Om du har en nära relation till personen, till exempel att personen är din partner, flickvän, pojkvän, man, fru, mamma, morfar, son, dotter och så vidare, så kan du skriva puss och kram. Så tänk på, om du skriver till en chef och söker jobb så får du antagligen inte jobbet om du inte inleder och avslutar mejlet på ett bra sätt. Om du studerar på universitetet och skriver för att be din lärare om hjälp så anses det oartigt att inte skriva en ordentlig inledning och avslutning på mejlet.
Ta inte risken att verka oartig.